Nee. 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 Passando. Läskiga monster. Nu kommer det att hända på kameran. Jag var sminkat ju. Jaha, konstigt. Jag tror du var läskiga. Bara dansa, inte hoppa. Nu ska vi gå upp. Hej då, monster. Hej då, monster. Vi filmar jag också. Go on.
Ska jag filma Jai också? Kom, gå till Jai. Han ska filma dig. Det tar färdigt. Jaha. Du kan filma ändå. Visa hur fan hon var i början och så är jättesnyggt. Nej, det här är behind the scenes. Hur de, inte mig. Hur de gjorde filmen. Bakom kulisserna. Det är mustasch. Det är mustasch. Jag visar kissekatten. Här ser vi hur de gjorde filmen.